sommar och sol. Havet och vinden och doft och kaffefol. Sommar, sommar och sol. En himmel så blå som viol. När livet blir för tråkigt eller dagen blir för grå, då tar jag till ett eget litet blek. En fågel i den ramsa med små hittat på, som handlar om det bästa jag vet. Sommar, sommar och sol. Havet och vinden och doft och kaffefol. Sommar, sommar och sol. En himmel så blå som viol. På morgon när jag vaknar, drar upp min rullgardin, så kanske regnet bara öser ner. Då blundar jag och nynnar på en melodi som handlar om det bästa jag vet. Sommar, sommar och sol. Havet och vinden och doft av kaffefol. Sommar, sommar och sol. En himmel så blå som viol. När vintermörkret sänker sig så lyster på vår jord, då har jag som en magisk hemlighet. En egen liten ramsa med små banala ton, som handlar om det bästa jag vet. Sommar, sommar och sol. Havet och vinden och doft av kaffefol. Sommar, sommar och sol. En himmel så blå som viol. En himmel så blå som viol. Okej. Det var första. Då kan man säga att allsången är igång. Och jag hoppas ni är med och sjunger så mycket som möjligt. Och vet ni vad allsång är? Jag måste faktiskt... Då säger man googlar jag rätt på att va, man ska reda på någonting. Så jag googlat att vad är allsång? Ja, det står så det om allsång, om ni ska förklara åt någon som inte vet. I allsång så sjunger man i regel sånger som gruppen är bekanta med innan tillställningen. Det har jag uppnått, får jag lova. Ofta ur ett sång och ett allsångshäfte, det har ni. Och det trycks upp för till, alltså det här sånghäftet trycks upp för ett speciellt tillfälle, vilket är idégjort, eller så hör det till en sorts institution som har ett sånghäfte. Och i ett sånghäfte så finner man regel bara texten till sångerna och melodin är noterad. Och jag har inte heller. Och så det anses som vara allmänt kända, eller så får man lära sig den genom gehör medan man sjunger. Och menar som ni inte kan röja från början, så lär man sig. Ja. Och melodin framförs i huvudsak unisont om någon sjunger en understämma. Nu ska ni höja det här, om någon sjunger en understämma, all sjunger. Så är den improviserad eller något man lärt sig i skolan när man sjöng i kör. Så det var ganska bra. Så jag tycker att upplägget för en bra allsångskväll är som fullständigt. Så nu är det bara ge hals. Varsågod, dans på sådana nu. Där går en dans på sunna nu, där dansar rönnar dag. Med lilla Eva Liljebäck på pensionatets bal. Och genom fönstren strömmar in ur skärgårdsnattens val. Doft av syrener och jasmin i pensionatets sal. En doft av syrener och jasmin i pensionatets sal. Och lilla Evas arm är rund och fräkt i hennes syn. Och ler som smultron hennes mun och klänningen min. Här rönnar dalet är ju ni
som tarven ni vill ha. Bland alla kvinnor i jorden runt, det har jag hört att ha. Bland alla kvinnor i jorden runt, det har jag hört att ha. Att dag är inte min musik, nej fröken men att ge. Jag slösar min ändori så länge jag kan se. Vad ser ni då, herrömmar då? Kanske min nya tjol. Ja, den då kanske något mer. Ta hit en bra fjol. Ja, den då kanske något mer. Ta hit en bra fjol. Där går en dans på sunnade till Rönnerdals fjol. Där dansar vågor, dansar vind och snön som föll i fjol. Den virvlar där, där går ett brus genom park och sal. Och sommarmorgonen står ljus och söder göken var. Och lilla Evas arme med Henrik Rosenberg. Och inga fräknar syns på hyn, så röd är hennes färg. Men Rönnerdalet lek och sjö och spelar som en gud. Och svävar i en högre rymd där Eva är hans brud. Och svävar i en högre rymd där Eva är hans brud. Tack ska ni ha! Okej. Och det är ju faktiskt sällan man får på bröllop, jag rätt. Så därför har vi också med Där björkarna susar. Så framfördes av Viktor Sund, eller skrevs av Viktor Sund. Någon på 1913-14 så gick i seminariet i Nyköping. Och man gav ju lite rykte om vad som var orsaken. Det finns lite olika spekulationer. Men åtminstone så var det kär i en flick under seminarietiden. Det var som alla som kunde intyg hem. Och därför så hade jag tänkt skriva det här dikten till henne och som senare var tonsatt av Oscar i Merikanto och jättepopulär. Och det är ju just med äkta far och det är klart det kan bli gräl ibland då. Det var det också för det här och kanske också för Viktor Sund, kanske inte hemma, jag vet inte vem man var men och hur har det ställt, men det var ett par som de började nog gräla och till slut såg de kvinnor och sa, hör då, henne sa bara, då tog mig bara för pengar min. Då sa, nej men jag skulle nog säga, det var tvärtom, jag tog det för att jag var utan. Så, kanske det var lika för Viktor Sund då, jag vet inte. Okej, björkarna susar. Där björkarna susar sin milda sommarsång och ängen av rosor blommar ska vår strålande brude följa en gång laga fram i den ljuvliga sommar. Där svävar lyst omkring och drömmarna på barnstigar vandrar. Där skola vi i sommar växla tro och ring och lova att
när björkarna susar är skolan ibland den svära trohet och kärlek åt varandra. När skolan i sen rygga vår unga lyckas hem och göra livet ljuvligt för varandra. Där skola vi sen bygga vår tunga lyckas hem och göra livet ljuvligt för varandra. Tack! Så, nu får vi lite omväxling med Västers Osby spelmän. Varsågoda. Det var intressant att veta om någon märkt att det var olika låtar det här. Men det var i alla fall tre polkor, en från Åland och en från Åboland och en från Närpes. Så var det bra att han lyta all på en gång? Ja, det var inte alldeles som en lycka sen. Jag skulle behöva ha mössor på mig, men jag har ju inte. Inte för någon annan, men då jag målade idag i mina skrubbar vit. Och då var jag rädd att jag skulle fått några hår i sig som märkas. Men jag har ju inte så. Har vi några Ådövalsen ska vi spela. Nu vet ju Ådöfjärn heter Van Laten Boa lägger ut nätesin. Thank you.
Hurmio betyder ju extas på svenska. Vi ska försöka om vi kan uppnå någon form av extas. Följande häftig så är En kväll i juni, alltså Lasse Berghagens låt. Och efter vi har sjungit det här som allsång så är det Västersons spelmän igen som kommer till framför. Ja, de får sig själva det framför. Men vi tar först en allsång, En kväll i juni, Lasse Berghagens låt. Ja, det var en kväll i juni när sommaren är som bäst. Och hon dansade med morfar som hon gillar allra mest. Hennes morfar satt och nynna på en sommarmelodi. Plötsligt spratt det till i gubben. Han blev ung och han blev fri. Han tog av sig sin kavaj, sparka av sig båda skorna. Och så spottade han ut snuset och sa, min sköna får jag lov. Hon var vacker, jag var stolt,
Rak i ryggen som en fura. Det var sommar, det var glädje. Och de skrattade och sjöng. Na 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 na. Na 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 na. Så mindes han sång. Ja, du skulle sett din mormor. Hon var lika grann som du. När hon dansade i gräset, likadant som du gör nu. Hennes hår var blekt av solen. Hennes mun var smultronröd. Hon var ljuvlig som en lilja. Hennes kärlek var som glöd. Så jag tog av med min kavaj, sparka av med båda skorna. Och så spottade jag ut huset och sa min sköna får jag lov. Hon var vacker, jag var stolt. Rak i ryggen som en fyra. Det var sommar, det var glädje. Och de skrattade och sjöng. Na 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 na. Na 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 na. Ja, varsågoda Vester Solsby spelmän. I våras gav, tror jag det var, som hembygdsföreningen gav ut senaste publikationen. Jag har mest drift och jag är hej, var det Vester som har hej. Ska ni köpa, finns det, det är bra, bra att läsa. I avsnittet om kyrkvärdarna på Finnes så omnämns in kring vandrande hantverkare och mångsysslare och spelman som gjorde nästan vad som helst för att få en bit mat. Mikael Fröjdö hade senast söndag och måndag så hade en föreställning om den här fuxen i Kronby som har varit väldigt uppskattat. Och vi ska spela. Ja, jag står i den här publikationen som står omnämnt att en utav valserna som Fuxen brukar spela så finns nedtecknat i notform. Vi ska spela här valsen, nu Fuxas valsen. Thank you.
Det är väl inte så svårt att gissa att vi har vår övningsplats i Västersundsby samlingshus. Och det är egentligen ganska bra för vi får vara i fred där. Riktigt bra. Det går inte för oss lika som för ett ungdomsband som hade hyrt en övningslokal och öva. Och så kom ju det, tyckte ju det här lokalägaren att han ska ju få hälsa på dem. Och det här ser ju vad jag gav för pojkar och flickorna kanske de var. Och de var ju stolta över vad de spelade, så de frågade, har du öppnat så det är bussigt för? Så egentligen inte sedan 56 då slaktar bil med gris att köra ihop med kockens limonadbil i Bennesi. Så någon kommer inte att kontrollera oss helt säkert, låter på samma sätt. Annars visar jag. Då brukar vi ha Emil som sjunger, men har jag ju bort honom, så om inte man kan ta det bästa så tar vi det mest bästa och så tar vi pappans. Ja, Sara ska ju sjunga, jag tänkte glöm bort hon ettast. Men Sara och Ole sjunger annars visar som en låt som Leif Göras i Orsa Spelmän har gjort med text av Åsa Jinder. Och det där Christer talade om när vi skrubbmålade, så jag var faktiskt i skrubbe och målade jag med och ni ser ju hur jag ser ut. Okej. Du kom till mig sen den dagen, är jag lika hopplös förälskad som den första sekunden. Du såg på mig och du sa att jag var den du saknat i hela ditt liv. Som svaren skyldar till mig. Smekar du mitt kind och du fyller mitt sinne, berusad av skenen, jag välbehåll. Dina kyssar förvandlar min slutna gestalt till ett skimrande vidöppet hav. Det här Bernt ringde
åt mig för en tid sant om det här allsången, så sa jag när jag ställer upp som allsångsledare om du skriver en nyskriven dikt. Och vad jag förstår så har vi hållit våra löften båda, så varsågod Bernt. Du har en nyskriven dikt. Det luktar utpressning. Men jag har faktiskt skrivit en och den blev nog färdig här om dagen, så att det är nog en riktigt ny. Inte ens min hustru vet om att jag skriver den. Jag ska läsa den heller. Ja, det är inte farligt. Men att börja läsa den egentligen, så vill jag här nu passa på att tacka våra suveräna spelmän som har varit här och gjort den här kvällen lyckad för oss. Det är otroligt när de ställer upp så här och kommer hit frivilligt. Utan övertalning egentligen. Och för att inte alla ska börja komma hit och tacka dem, så tycker jag att vi är en applåd tillsammans nu tackar dem alla. Samtidigt vill jag också tacka alla dem som har varit med och hjälpt och ställt till det här kalaset här. Ni ser att vi har satsat hårt i år. Vi väntar ju att det ska bli bra väder, så för att det inte skulle regna så spände vi upp tälten. Och det här, alla som har varit här och kött om serveringen och alla övriga som har deltagit och hjälpt till på alla sätt, så får vi tacka. Och också till dem en stor applåd. Jag måste ta den här. Han är 10 cent längre än mig, frejmärker jag. Det här dikten som jag har här, så ska jag nu läsa här för första gången. Det kan inte nu utan till, men jag hoppas jag kan den innan till. Bara hitta det här. Det är så, det handlar egentligen om skärgården det här också. Som son till en fiskare så har jag tillbringat mycket tid i barndomen i skärgården. Och med tanke på det så satt jag nu ner några ord till pappers här. Så jag ska läsa den som en dikt. Fiskebåten stevar tidig morgon i grov sjö med vind från nordväst ut till havs. Väderbiten fiskare mot havet kämpar. I tid som där, när han fiskebragde där han hämtar. I tid som gått, fiskebutkan står nu ensam kvar. Fönstret sprucket, dörren trång. Båten gissnat, motorn för alltid tystnat har. Var är fiskaren? Var är han? Som sin utkomst ur havet fann. Spindels nät i takets nock det blänker. Vad montro spindeln tänker. Morgonhorisontens bleka himmel mot ett stilla hav. En långsam dyning, en böljande spegel i en luft så klar. Gudingens lockande lete, ej där flocken till utkärren kommit har. Isen drivit ut i havs. I en rofylld stämning över selbårdans skala klippa möter himmel hav. Vid Stenskärs stångbevuxna botten sköljer Östersjön salta vågor i land. Under enrisbusken hådan byggt sitt mjuka bo. Fiskaren, han har funnit ro. Tack för det. Varsågod. Tack Bernt. Ja, vad är något bättre? En typ show vid din sida. På promenaden jag går och tittar till som jag lyssnar från fåglar små. En vacker flicka min blick den hittar, en tanke plötsligt den säger till mig då. Vid din sida jag önskar att jag finge gå. I en allé när mörkret faller på och fått tag.
tala om kärlek, om himmel och om en röd liten stuga för två. Hon satt på soffan som står i parken. Hon låg och tittade på mig då. Och själv ett hjärta jag skar i barken. Och om jag tordes jag skulle viska då. Vid din sida jag önskar att jag finge gå. I en allé när mörkret faller på. Och få tala om kärlek, om himlen den blå. Om en röd liten stuga för två. Men tiden gick och det inte hände. Men plötsligt flickan jag träffar på. Och svar från blommor jag henne sände. En annan redan har sagt till henne då. Vid din sida jag önskar att jag finge gå. I en allé där mörkret faller på. Och få tala om kärlek, om himlen den blå. Om en röd liten stuga för två. Om en röd liten stuga för två. Ja, nu har vi avslutat en allsångskväll på Bjärgas igen för en av många i raden. Det är en tradition här på Bjärgas att vi har allsångskvällar alltid här i början på juli, oberoende av väder. Och en del av den här traditionen nu så har också Frej Steman blivit som allsångsledare och dragare här. Hur tycker du att den här kvällen har förlöpt, Frej? No, den är riktigt, riktigt bra. Det var ju regnhot. Men så det är lite vet man om vädret. Det var 80% säkerhet att det skulle börja regn klockan 6. Och det har nog inte kommit några mangdroppor ännu och klockan är snart 9. Så det har fel. Eller så var det att vi sjöng bort molnet helt enkelt. Det måste ju vara så. Ja, jag tror nog att jag håller med dig om det där att vi sjöng säkert bort molnen. Men att om de blev förskräckta sen eller annars försvann så vet jag inte. Men att vi hade ju nog förberett oss här i år också på det här eventuella regnet med att ha lite extra tält och tak här så att man kunde ha skydd om det nu skulle ha kommit någon skur. Men att som tur var så kom det inte. Och det här Arne, vi har ju haft husbandet här med oss ikväll igen som brukligt och Västersundsby spelmän har varit här och spelat för oss och allting har gått traditionsenligt och människorna såg ut att trivas, eller hur? Ja, det verkar ju trivas och det är kanske det här konceptet är väldigt traditionsenligt. Husbandet och så är det Västersundsby spelmän och så är det kända allsånger som alla kan och häng med i så att det är väl det som gör det. Och så är ju en fantastiskt fin miljö på Bjärgas. Ja Mia, det här vi har just avslutat allsång på Bjärgas för i år. Och du har varit med här i Västersundsby spelmän nu i många år och utvecklat spelmännena till den nivå de har idag. Tycker du att det har varit intressant? Ja, det är jätteroligt. Vi har jättefint gäng och duktiga är det och nya låtar vill det lära sig och samtidigt som vi försöker bevara de här gamla traditionerna. Och nya medlemmar är också välkomna med. Ja, det låter ju bra och ni är säkert omtyckta och eftersökta som spelmansgrupp att komma till olika evenemang och visa upp er. Och vi är också väldigt tacksamma för att ni dyker upp här varje år när vi ordnar allsång. För utan er så är vi ganska ryggradslösa så att säga. Så vi är väldigt tacksamma för det. Och jag tycker ni spelar, man måste säga att ni spelar ju bättre år för år egentligen. Men att ni har ju alltid spelat bra, men att ni utvecklas ju hela tiden, eller hur? Ja, vi försöker vårt bästa, men jag måste säga att det är otroligt fint att få komma hit till Bjärgas. Det är intressant, det är mysigt, det är trevlig stämning och ni har ett jättebra husband. Så det är alltid lika roligt. Det är därför vi återkommer av och från år. Min älskling, du är som en ros
Sjung med Västersunds bespelning. Jättebra.